Ja, men hur läggs man som heter Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten video idag. Så yes, jag har tänkt att snacka om att jag kommer till DreamHack Summer 2016. Och yes, ni kommer kunna träffa mig där om ni vill egentligen. Så yes, jag kommer dit på lördagen. Nu på lördag är det den 18. Då är det DreamHack Summer. Och för som inte vet vad DreamHack Summer är, så är det världens största land för er. Och det är 2 gånger om året. Och det är en gång på sommaren och en gång på vintern. Och nu är det sommaren helt enkelt. Och själv tycker jag sommaren är liksom den bästa. Jag tycker det är mycket mer nice, liksom sommaren är alltid bäst. Så yes, jag kommer åka dit över dagen. Så jag kommer inte ha sittplats. Och jag har fått den här frågan sjukt mycket om jag kommer till DreamHack i år. Och yes, det gör jag. Jag kommer till DreamHack Summer 2016. Så vill ni träffa mig där, då är det bara att gå fram till mig. Alltså, var verkligen inte rädd för att gå fram till mig. Jag kommer aldrig säga nej. Alltså, och även om ni träffar mig någon annanstans som inte är på DreamHack liksom, gå fram till mig, jag kommer aldrig säga nej. Så om du vill ta en bild, autograf, vad som helst, bara snacka med mig, kom fram till mig, var som helst, när som helst. För jag åkte till DreamHack för att träffa er subscribers. För jag kommer inte gamea eller någonting, jag åker bara dit för att träffa subs och gå runt och chilla där. Så gå fram till mig, gör verkligen det. Jag kommer dit på lördagen den 18 dag. Och jag kommer dit kanske klockan 11 på förmiddagen, liksom, ja, typ morgonen blir för mig. Och jag kommer nog dra hem kanske vid 10 typ, 9, 10. För klockan 8 till 9. Klockan 20-21 så kommer jag stå i fanzone med några andra playpartners. Då kommer det, alltså för er som inte vet vad fanzone är, så kommer jag lägga en bild här. Bam! Kolla den bilden. Där. Där är fanzone, så det är vid själva ingången, ni kommer inte missa det. Så jag kommer stå i fanzone klockan 20-21. Så vill ni vara helt hundra på att träffa mig på DreamHack, så gå till fanzone den tiden. Så kommer ni kunna träffa mig. Okej, så jag pausar videon här lite snabbt för jag glömde säga det i videon att det är jättebra om ni följer mig på sociala medier som typ Instagram, Twitter och Snapchat. För där kommer jag skriva och lägga ut bilder hela tiden vart jag är på DreamHack, så ni kan träffa mig liksom på andra ställen, just fanzone. Så följ mig på Instagram, det heter jag SampeV2, och Twitter SampeV2, och Snapchat heter jag Samuel Stro. Jag kommer skriva på skärmen just nu. Annars finns alla länkar i beskrivningen. Så yes, jag bara det vill säga. Och jag är verkligen taggad för det här att träffa er subs och allting. Det kommer bli hur nice som helst. Jag kommer självklart ta med min kamera och göra en video av det här, för det här kommer bli så jävla nice. Så yes, jag är verkligen taggad för det här. Hoppas ni också är det. Yes, jag kommer till DreamHack och ni kan träffa mig där. Nu hoppas jag verkligen att alla som har undrat har fått liksom sin fråga besvarad. För jättemånga har frågat mig, kommer till DreamHack, kommer till DreamHack. Och jag har sagt det i några kompvideos att jag kommer till DreamHack, men fortfarande, alla vet inte, men jag kommer till DreamHack utan sittplats tyvärr. I vinter kanske sittplats, men vi får se helt enkelt. Ja, gott folk, jag tror bara allt för den här korta lilla informationsvideon om att jag kommer till DreamHack. Nu har jag sagt DreamHack typ 1000 gånger, men DreamHack. Skitsamma, ni får fortsätta idag och själv syns i nästa video. Hej då, peace!